там ела тида. Секти има пица. Циркулира има пица. А ди станция. Циркулира има пица. Циркулира има пица. Immer direkt höger. Bakre handen, Tony. Bakre direkt handen. Höger. Ja, bra. Bra. Bakre handen. Andra benen. Gå inte in där. Gå inte in där. Ja, bra. Tony, använd lågkicken bara. Okej, mitten. Kom igen. Snabba kickar. Mitten. Han kan ju kicka. Ja. Bra. Jabba low kick! Jabba ut! Jabba ut! Jabba ut! Bra! Bra där! Ja, attackant! Ja, härligt! Nej. Det är bra tänkt. Ja, det är bra! Tony, han är tung. Gå inte in på hans avstånd. Ta ditt avstånd. Men han är bra. Ja, det är snyggt så! Raka slag! Raka slag! Sänk distansen, Tony. Ha ditt distans. Din distans. Akta kamp. Gå runt. Akta kamp. Gå sidan. Kom igen, kom igen. Kom igen, Tony. Kom igen, Tony. Ingen respekt. Håll mitten. Kom igen, Tony. Jabba ut. Jabba ut. Akta kamp. Jabba. Gå framåt. Kör, Tony. Kom igen, Tony. Kom igen, Tony. Allt nu. Det är slut! Kom igen nu! Pressa! Kör! Kom igen! Kom igen, Tony! Gå framåt! Det är bara en lätt. Parasho! Precis. Kan han vakna då? Won by red side. Draw door.